Och jag bara, en massa grejer. Lägg dig ner. Men man jobbar en massa grejer. Vad jag jobbar med? Jag jobbar med att skruva bilar. Jag har också skruvat bilar. Gör du det också? Ja. Har du ett jobb? Ja, jag har ett jobb. Okej. Okay. Jag har ett jobb där inne. Och går och väntar. Står du och väntar? Nej. Nej. Jag ska jobba bara. Går sådär. När bilarna går sönder så jobbar du. Okay. Jag jobbar tågen då. Vad tågen jobbar med? Ja. De fraktar människor. Man kan åka tåg till jobbet. Man kan åka tåg till mormor och morfar. Och tågen jobbar med att flytta saker också. Ibland beställer vi saker från till exempel ett annat land. Då kanske det kommer med tåg. Gå och jobba tågen och gå och jobba blixten då. Blixten? Han är räsebil. Jag jobbar blixten. Han är räsebil. Ja. Vad kan Mack heter? Mack är ungefär som tågen. Mack jobbar ju med att köra blixten. När blixten måste åka till räsebanan så kör ju Mack honom dit. Så blixten åker in i Mack och står i hans släp. Och då kör Mack honom dit. Och jobbar blixten då? Han är räsebil. Det är lite svårt att förklara, men han tävlar mot andra räsebilar. Och den som är snabbast, den som kommer först, den vinner. Och det är ju blixtens jobb att vinna. Vad jobbar du? Jag är bilmekaniker. Jag skruvar med bilar. Jag också skruvar bilar. Ja, det kan du. Jag ska inte åka och skruva. Ska du åka in och skruva? Ja. Okej. Okay. Jag ska åka in med bilen. Jag ska med farfars bil. Ska du skruva med farfars bil? Okej. Okay. Då bilen går och sänder. Ja. Vad går så bilen sänder? Om den går sönder? Då får man laga den. Då behöver man åka till en affär och köpa delar. Vilken affär? Jag kollar in med Biltema. Åker man till Biltema? Okej. Okay. Och när man är där då passar man på att äta. Vad äter man där då? Jag äter Coca-Cola med munnen där. Korv? Ja. Jag får på sig äta korv. Ja, det är klart. Ja. 5 stycken kort med bröd. Och en kaffe. Jag måste pappa ska ha kaffe. Och du då? Jag har korv. Du har korv, ja. Men vill du ha kaffe till det? Nej. Jag har en god bok. Pappa dricker. Ja,